nu blir det lite Bacchus igen, eller? Ja, det kanske blir... Eller lite Polen. Polens affärer. Polens affärer. Mm. Polen tillhörde ju Sverige under stormaktstiden. Det var våran kornbod i alla dessa krig vi förde. Ända fram till Karl XII fick en järnkula genom Örlyskinshatten och stormaktstiden var slut. Och det här var väl då 1718. Sen var det kaos i Polen ända fram till Bellman sitter på urvädersgränsen 1772. För då tycker ryssarna att man skulle dela upp Polen. Så Ryssland, Österrike och Preussen delar upp Polen i dess första delning. Har vi glatt kontakt hittills? Men som sagt, det var Polens första delning och då sitter Carl Michael Bellman och skriver om Mollberg som går till krogen Rostock för att spela ihop en liten slant. Och där på Rostock då börjar Mollberg på att prata politik. Han börjar på att prata om polsk politik så han får på skallen av en skoflickare. Och en skoflickare, det var skällsord för någon som lagade gamla skor. Det var bara skomästare som fick tillverka och sälja nya skor. Då går det till så här. Tjenare Mollberg, hur är det fatt? Vad är din harpa och vad är din hatt? Akylnep är kluven och stor. Vad har det varit? Svara min bror. Till Rostock min far, min harpa jag bar. Där börjas krakel och mig och med spel. Och bäst som jag spelte pling pling i plång. Kom en skoflickare, julbet och lång. Hugg mig på truten, pling pling eller plång. Nu kommer det pling plång, kommer tillbaka varje vers. Att ni får hänga på och sjunga med det. Ibland kan det vara pläng eller plång. Man får höra på den sista versen. Hur han såg ut, jo, surud och klen. Svarta skinnbuxor, mörkblåa ben. Uppfästad hatt med guldfräs och band. Randigen mattrock och käpp ut i hand. Just så såg han ut på västen i spjut. Satt i ett gehäng och när han blev sträng. Slog han i verkstan pling pling i pläng. Så att det darrar mot folkbänk och säng. Fönster och dörrar pling pling eller pläng. Ja. Jag satt och spelte nykter och sur. Drottningens polska i Polen G-dur. Runt omkring satt förståndiga män. Den drack i stopet halvstop drack den. Men hyvlig var fatt slog en av min hatt. En ansatt till mig var fadern var det. Polens affärer ring ring i plång. Spela ej polska men lär dig en gång. Hållt han för tunga pling pling i plång. Hör kära bror, hör vad som sker. Jag satt så nöjd och drack mitt kvarter. Talte helt högt om polsk konjunktur. Vet en god herre så jag och drack ur. Att ingen monark i världen så stark förmår i sitt land förbjuda min hand. Att på min harpa pling pling i pläng. Och det så länge där finns en sträng. Spela en polska pling, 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 ja. Nu satt ifrån en gammal sergeant. Tvenne notarier och en ståndrabant. De ropar slå, skoflickan har rätt. Polen är straffad, dess öde utlett. Ur skrubben kom fram en vindögd madame. Slog harpan i kras med flaskor och glas. Skoflickan hugg mig pling pling i plång. Bakut i nacken en skåsa så lång. Där har ni saken pling pling i plång. Rättvisa värld, nu frågar jag sist. Led jag i ordet, Mollberg, jo visst. Lider jag ej, oskyldigt gott hår. Harpan är sönder, och näsan är sår. Tvi som förtret, en bättre jag vet. En flyr med land, med harpan i hand. Och spelar för Bacchus och Vels klingklang. Bland virtuoser, ta stämma och rang. Följ med Apollo, pling, pling, eller plang.